Umeå brandförsvar köpte in ett nytt system som heter Waterwall. Holmsunds brandkår ska ut och testa det. Självklart hänger vi på SIS-media med ut. Anders, kan du berätta vad du gör här? Ja, det vi ser nu framför oss är alltså det nya waterfall-systemet som har köpts in av Umeå brandförsvar. Och det här systemet är till för att avgränsa mellan två brinnande byggnader, så man bygger upp en vägg av vatten för att skydda en intilliggande objekt. Och för att kyla ner och hindra strålningen av värmestrålningen. Tidigare körde vi med vattenkanoner, men problemet är att det tar så otroligt mycket vatten och vårt kommunala ledningsnät kan inte hantera det här. Så att istället så har det blivit så att vi har köpt in den här utrustningen. Vi är först i Sverige med den här faktiskt. Så, och det är ett norskt offshore-företag som har utvecklat det här systemet. Och det funkar väldigt bra faktiskt. Vi har testat det i övningar än så länge bara, för vi håller på att introducera nu med utbildning på det. Du säger kommunala nätet pallar inte. Det innebär att vi måste dra vattentankar då? Alltså det drar så pass mycket vatten så vi måste alltid tillföra vatten via motorsprutor och dylut, va? Och därför ingår ju det här att vi ska ju nu även byta ut två av våra fordon här i Holmsund. Så att vi kan lägga ut och ha större kapacitet för att lägga ut tunga ledningar eller grova ledningar för vattentransporter via motorsprutor. Så att under nästa år får vi två nya fordon speciellt utrustade för det. Men just nu så har ni en uppsättning av den här eller? Ja, det är så två system det här, va, som vi ställt upp här. Och de här täcker ungefär en bredd på 30 meter om det är liksom någorlunda. Nu blåser det mycket idag, va, så att de pressas ihop på vinden. Men har det någorlunda vindstilla så får du en bredd på ungefär 30 meter av det här. Det verkar ju väldigt bra effekt. Vi har ju mätt med temperaturmätare. Vi har eldat på ena sidan och sen har vi alltså mätt på olika sidor av det här. Va, och det kylen är fullständigt. Det kommer inte någon strålningsvärme genom den här väggen. För det är en kompakt vägg av vatten kan jag säga. Och dra lite vatten jämfört med vattenkanoner gör. Så det innebär att förhoppningsvis så nästa gång vi måste använda det så kommer vi att klara av att ha tillräckligt med vatten i det kommunala ledningsnätet om det är inne i Umeå till exempel som är långt i vatten i vissa ställen. Mm.